Ja, hej och välkomna till nästa avsnitt i Krönobens äventyr. Och ja, nu ska vi ta oss en titt på hur det går denna gång. Ja, vi tar och svänger iväg med sjuan återigen. Jaha, nu ska vi se här. Hur går det denna gång då? Ska vi se här. Hängde sig i spelet? Nej, det gjorde det inte. Ja, Lakeville. Ja, det var ett tag sedan. Det var länge sedan. Den här kartan har inte jag spelat på, oj, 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 ett halvår minst. Ett halvår minst när jag såg den här kartan sist. Nu ska vi se, jag är någonstans på mitten. Det ser ut som det är lite större tank som jag har, så att jag ska se, level 8. Aha. Vi är på södersidan. Södersidan, vi ska inte ta staden, okej. Okay. Vi ska inte ta staden, då ska vi välja, jag står längst till höger här, okej. Okay. Då drar vi väl iväg hitåt någonstans då. Då tar jag på den här sidan då. Nu ska vi se. Nu ska vi se. Det är inga förändringar här va? Se, jag kommer tusan, tar mig tusan inte ihåg riktigt där. Nu ska vi se. Jag har för mig att knuffa ner trädet där. Lite snabbt. Okej, okay. Ja, det var en liten miss där. Nu ska vi se här. Så. Sådär då, eller? Hur var det här nu igen? Kommer fan inte ihåg det här riktigt. Nu ska vi se. Kunde jag skjuta härifrån? Hur var det? Visst tusan kunde jag väl skjuta härifrån? Där har vi ett läge. Nähä. Klar sikt, men jag ser ändå ingenting. Det är som det ska vara. Nu ser jag 7 skott kvar. Sju skott kvar, okej. Okay. Tre. 6 skott kvar, okej. Okay. Fortsätter hålla kollen häråt. Ska inte vara allt för kåta. Kunde se ut på att jag hörde en stridsvagn till alldeles nyss. Som inte var mig.
Nu ska vi se, 1, 2, 3, 4, 5. Nej, nu sätter vi lite fart. Jag har en liten skadad motor där, så att, ja, vi trycker på här. Nu kan vi inte stå här och fula oss längre. Rast och ro över. 5, 3. Ja, vi hjälper, försöker hjälpa de andra. Nu har de press på dem i alla fall. Det är bra jobbat av de andra. Jag var lite seg där i början här. Ska vi se, de har fått en av oss. Två stycken. Ja, helt okej. Helt okej. Helt okej äventyr. Jag kan ha sett sämre. Helt klart sett sämre. Lite ringrostig där, men okej. Helt okej. Så fortsätter direkt på samma tank. Vi fortsätter helt klart på samma tank. Ja, ska vi se hur detta äventyr går då. Jaha, 25 sekunder kvar. 20, vi ska ta den där sidan där borta till vänster, okej. Västerut, ska vi se här. Ja, gissa vad det är västerut. Ska vi se här. Ja, ska vi se, jag är någonstans i mitten, okej. Jaha, nu ska vi se, jag är ganska stor tank, men allihopa är stora tankar, så okej. Då gör vi så här då. Det här är en sån här karta som jag inte spelar fegt på. Jag gillar inte riktigt att spela fegt här. Ska vi se, man prickar rätt mellan husen här bara. Oh, ja. Se så jag inte fastnar allt för mycket där. Okej, bra. Nu ska vi se här. Ingen skojt där än så länge. Okej. Ingen skojt än så länge. Jag har inte fått någon tecken på att de ser mig än så länge. Jag har inte fått någon tecken på det. Det finns ett artilleri här.
vet de att jag är här, okej. Okay. Stick upp näsan här. Fokusera på min sida här. Ingenting där. Ingenting där än så länge. Där har vi någonting. Det är ingen som skjuter för. De vet att han var där. Ja. Ganska dåligt. Så att vi visste att de skulle pricka det. Men jag tror fan att de inte mosar det hörnet där. Ja, skitsamma. Vi kör vidare till nästa. En strid till. En strid till. Ja. Jag tyckte inte jag gjorde så mycket konstigheter egentligen. Visstligen skulle jag gett fan gå upp just där. Men samtidigt, de visste mycket väl var han var någonstans där. Mm. Okej, okay, den här sidan tar om centrum. Ska vi se. Jag gillar inte riktigt den där sidan, även om det är helt okej att ta den sidan. Nej, jag står ganska långt till vänster. Nu ska vi se, vad har vi artilleri? Svar ja, en. De har sin startsida på andra sidan. Ja, okej. Ja, över på andra sidan alltså. Så mycket. Fel knapp. Följer vägen. Följer vägen. Nu gör jag någonting väldigt märkligt här kan tyckas, men didn't penetrate your fucking jävla...
Penetratum! Ta dem nu då, när de är uppe. För fan, de är helt öppna där. Ja, vi hinner med en till. Vi hinner med en till. Ja, okej. Okay. En till. De andra lagen måste vara slut i det här laget. Vagnen strider. Okej, okay, då kör vi en pnytt. Vi avrundar med pytte. Vi avrundar med pytte. Kör en Geronimo med pytte. Tanken. Ja, standard strid. Okej. Okay. Och den här vanliga kartan tänkte jag säga. Okej. Okay. Vi ser här om jag får en chans att storma på vänstersidan. Vid vattensidan alltså. Alltså sjösidan. Inte den lilla. Nej, jag verkar inte få det. Nej. Okej. Okay. Vi går över på vänstersidan i alla fall. Se om det går bra där. Nu ska vi se här. Ja, helt rätt som han gör den här tanken. Dåligt understöd från andra sidan. Ja, visst. Det är bara att köra rakt över. Måste säga, jag vet inte riktigt vad de andra gör. 1-8 redan. Hur i helvete gick det till? Alltså hela mitten är rensopa. Hur i helskotta gick det till? Ja, ja. Okej. Okay. Ja, vi kör en till med den här. Jag vet att jag sa en till, men vi kör ytterligare en till. Det var mycket märklig match. När hela mitten bara försvann. Ja. Ja, ja. Åttor och sjuor. Okej, okay. Den här kartan också länge sedan. Jaha. Ska vi se hur det går i krigan open den här gången då. Jag ser även till. Pum, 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 14. Nu ska vi se här. Vi kör den här taktiken som jag brukar tycka om. Jag brukar vilja ta en lite zigzag-manöver här. Ska vi se om det går den här gången. Jo, jag har uppmärksamhet där. Jag vet. Jag har faktiskt glömt bort det här hur man markerar på kartan. Nu ska vi se. Om du kan ta och flytta lite på det så kan jag slippa köra på dig där. Så ja. Ska efter den här killen här, han kör helt så att säga rätt väg än så länge i alla fall. Han kör än så länge rätt väg som jag känner till i alla fall. Som jag har
känner det bäst för mig i alla fall. Jag är inte så där supersnabb. Ska vi se om han tar position där eller om han åker vidare. Han tar position där, okej. Okej. Ja, vi tar... Tracks damaged. Ja, vi vet att vi är mobilized. Det är lite med flit. Laga skiten någon gång. Här är artilleri en. Okej. Svänga. Måste vi röra på oss. Håller han på med nötterna. Nu ska vi se här. Ja, det var en helt okej fight. Helt okej fight. Helt okej fight. Tycker jag konstigt att ingen har plockat den där rackaren där än. Stick inte fram näsan där, Nobo. Du dör om du gör det. Det tog en väldans lång tid att ladda om, ja. Ja, så kan det gå. Så kan det gå. Ja, ett äventyr till. Vi ser förlust och seger. Ja, ja. Ska vi se, då har vi vunnit på bägge de två. Det är väl egentligen bara det jag är ute efter varje dag ändå. Så. Ja, det var ju... Ja, tack för att du tittade på Kryganobens äventyr. I World of Tanks. Här är det gött så länge, så syns vi kanske i framtiden. Hör det gott.